Hallå allesammans, det är världspremiär idag. Jag har nämligen en gäst i mitt torsdagstips. Det är för första gången släpper jag någon annan än mig själv här. Nämligen min kompis Patrik. Tjena Patrik, hur är läget? Tjena David, bra, riktigt bra. En bra start på året, själv. Jo men det är fint, tack så mycket. Hörru, välkommen till ett torsdagstips. Du är ju liksom världspremiär här. Hur känns det? Nervöst är väl nästan svaret jag får svara på. Ja men det är kul, det är riktigt kul att man får, det är en stor ära David att få hänga på. David, du är ju egenföretagare nu sedan något år tillbaka om inte jag minns fel. Ja, har du koll precis på det här med pengar in och pengar ut och likviditet eller kollar du bankkontot som många andra? Alltså grejen är att i början så kollade jag ju bankkontot men jag insåg ju snabbt att det är lite trixigt det här med att man fakturerar och sen får man in pengarna långt senare och det, man fakturerar efter man har jobbat och sånt där. Men sen så skickade ju du över ett jättesmart Excel-ark till mig. Ja, det är bara det att jag skickar ett Excel-ark till dig, det är ju lite speciellt. Det är det jag tänkte att det här torsdagstipset skulle handla om. Ja, men berätta lite Patrik, vad är det för någonting vi ser här egentligen? Yes, det här är ju vår enkla likviditetsbudget och det handlar ju egentligen lite grann som du sa också. Först gör man ett jobb och så tar det kanske några veckor eller en månad och sen så ska man fakturera och så har du 30 dagars villkor. Så det är liksom 60 dagar från det att du börjar jobba tills du får in pengarna. Precis. Så det är ett vettigt sätt för att hålla koll lite grann på, men vad har vi på gång in och vad har vi på gång ut och hur mycket pengar har vi då sannolikt på kontot i slutet av perioden. Mm. Så det här är en enkel likviditetsbudget. Längst upp till vänster, månad 1, där har vi pengar in i början av räkenskapsåret. Det här kan ju vara januari oftast, men det kan ju lika gärna vara juni, juli eller mars. Precis. Så där har vi vad vi har i kassan helt enkelt. Och så räknar vi lite grann på, men vilka betalningar får vi in från kunderna under den här perioden? Ja, vi får in 50. Så kan man ta upp nya lån. Vissa verksamheter är väldigt beroende av att låna in pengar för att bedriva sin verksamhet. Mm-hmm. Man kan ha övriga intäkter och man kanske får tillbaka lite moms. Ja. Då får vi alltså in troligtvis under första månaden här 63. Precis, det är summan av dem. Ja, precis. Det är bra att du petar lite Excel-detaljer. Så att ja, jag vill bara berätta för våra liksom tippar. Det är din grej, det är bra. Yes, och så har vi pengar ut då. Där har vi ju till exempel moms att betala förhoppningsvis om man har gått plus i sin verksamhet. Och så löner och alla andra de här utgifterna som man har löpande i sin verksamhet. Och den här Excelen går givetvis att bygga om efter verksamhet, efter bransch. Man kan lägga till och ta bort. Mm-hmm. Man får då summa utbetalningar som är totalt så mycket pengar vi kommer skicka ut den här månaden. Mm. Och så längst ner har vi pengar i kassan efter den här månaden. Och den här månaden går vi ju lite back. Så ja. Fem back. Precis. Fem så då spännback. Får vi hitta på någonting. Ja, men fem spänn, det är tufft. Ja. Och så fyller man på den här helt enkelt månad för månad så man ser lite grann. Men vart, alltså om vi säger då månad två här, då tjänar vi 60 plötsligt. Mm. Och bra. Sen så har vi inga nya lån och sen så har vi 8 där och så har vi, alltså får vi tillbaka 4 ifrån momsen kanske. Mm. Då ser man ju här hur siffrorna rör på sig. Det var det som jag tyckte var så snyggt, att man liksom ser vad kommer in under månaden och vad kommer ut under månaden. Och då så ser man liksom, det här är det vi har kvar och så åker det upp hit och så försvinner, liksom lägger vi in nya saker i månad 3 och så utgifter i månad 3. Mycket snyggt tyckte jag. Och det är ju helt enkelt bara för att få, det här blir ju aldrig en sanning. Det enda man säkert vet om en budget, det är att den inte stämmer. Så är det alltid. Men det ger oss en fingervisning om vart vi ungefär kan landa i slutet av en period eller ett år. Så man liksom vet att ja, men det här behöver vi göra någonting. Vi ser att lönekostnaderna sticker iväg liksom. Eller hyreskostnader, det kan vara leasingkostnader. Mm. Har vi råd att dra på oss mer kostnader? Eller behöver vi liksom titta över vår kostnadsmassa? Eller är det så att vi helt enkelt har för lite intäkter? Ja, precis. Det jag gjorde när jag hade fått det här, det är att min fru gick in i bolaget och började jobba med mig. Mm. Och då fick jag ju lägga in liksom flera rader här för pengar in för hennes kunder då. Jag har ju flera kunder själv och hon har lite kunder. Så att liksom, det får ju växa upp så som man själv behöver för sin verksamhet naturligtvis. Men det snygga är att man får en känsla av liksom månad 3, det kanske är då man får in pengarna för månad 1 liksom. För mig så står det liksom pengar in för januari här och februari där och mars där, därför att jag ligger med 60 dagars. Jag fakturerar i slutet av månaden och sen så har min kund 30 dagar på sig att betala och då blir det 60 dagars delay liksom. Jajamän. Gött, men du, hur får man tag på det här fiffiga Excel-arket då? Ja, men den tycker jag att vi kan bjuda våra kära tittare på. Så att skriv en intressant kommentar i inlägget helt enkelt så skickar jag över den till dig. Kul! Tack för att du ville vara gäst här i mitt torsdagstips, Patrik. Tack för att jag fick vara gäst i ditt torsdagstips, David. Det är en stor ära. Stort tack för att du har sett på det här. Jag heter David, han heter Patrik och vi ses nästa torsdag. Alltså du och jag, inte Patrik, han får inte vara med då. Vi ses nästa torsdag igen, precis som vanligt. Klart han får vara med.